Sådär ja, välkommen till våran lilla nyårssittning här, som inte är nyår. Vi har laddat upp med champagne, vi har laddat upp med lite kaviar, lite vodka och ja, vi tänkte att vi skulle göra det här efter konstens alla regler. Det enda som vi inte har, som man ska ha, det är att man ska inte använda metallskedar till kaviaren, men ja. Nu är det som det är, så nu testar vi. Patrik, gör du oss äran. Mm. Vad har vi för någonting? Det är en Alexandre Bonnet, eller Bonnet. Någonting. Alltså, kolla blommorna, de här. De är från Linné och Granqvist. Dit ska alla gå som bor i Umeå och utanför Umeå också och köpa blommor. Så himla fina. Rosa champagne. Det är fint det. Det är i alla fall gött. Skål älskling för 2021. Skål. Och skål. Skål till dig med. Mycket bubblor i det här. Den är god. Ja, så god, verkligen. Patrik, hur tycker du att det här året har varit? Jag har ju sett nu, eftersom vi är lite sen på pucken här, så har jag sett nu alla summerar sina år och så vidare. Hur tycker du att ditt år har varit? Ja, alltså jag tycker det har varit väldigt innehållsrikt. Det har hänt väldigt mycket kul saker, trots att vi har den här pandemin som vi har. Ja. Så har det varit väldigt mycket kul. Mm. Ja. Att, överraskat glad för det här året. Jag kan inte riktigt relatera heller till alla de här som säger att det har varit ett riktigt skitår. Jag förstår ju naturligtvis vad de menar, men för min egen del och för våran del så tycker jag det här året har varit toppen. Det har ju såklart inte alltid riktigt varit toppen då, men på det stora hela så har det faktiskt varit det, jag tycker det. Ja. Så. Mer plus än minus. Ja, faktiskt. Skål för det. Skål för det. Nu prövar vi den här kaviaren. Och det man ska göra nu då, det är ju att man ska bara äta den som den är. Och man ska helst skölja ner den med lite champagne och lite vodka. Och vill man äta någonting till så äter man bara med lite vitt bröd eller någonting. Såklart kan man ju äta det här till maträtter och kanske på något ostron och sådär. Vi skojade bara lite grann tidigare om det här med ostron. Du tycker ju ostron är jättegott. Mm. Ja. Jag är ju inte ett jättestort fan, men jag har smakat väldigt goda ostron och jag skulle kunna tänka mig kanske att äta något till i livet. Kanske inte så många, men något till. Ja, så på ostron ska det ju tydligen också vara väldigt gott, det här med sån här typ av kaviar. Men vi börjar väl med att hälla upp en tuting här då. För enligt ryssarna så ska man ju skölja ner med det här och det ska ju vara... det ska ju liksom, man ska ju få nå nya höjder, smakhöjder med den här kombinationen. Men ska du öppna kaviaren du då? Mm. Det här är alltså en fransk kaviar av sån här rysk kaviar typ. Vad är den? Svart stör kaviar. Den doftar just ingenting. Nej. Det båda är ju gott, tror jag. Om det doftade fisk så kanske det hade varit mindre bra. Jag vet inte om den syns i bild. Syns den bra? Räcker panden? Ja, men jag tror att den syns. Om vi testar väl med den här vodkan, för att det ska väl vara liksom det ultimata sättet att äta den på. Ja. Men ska vi verkligen tåla smaka med de här skedarna? Ja, det tror jag. Tror du verkligen det? Då ska man lägga lite kaviar här och så. Ja. Ja. Då gör vi det då. Hur mycket ska man ta då? Så mycket man vill.
Den är liksom, det ska ju som bara en svart kaviar, eller säger man så? Ja. Ja, men den är liksom lite grå, grön, svartaktig. Ja. Och så då får vi testa med den här vodka-grejen som ska vara så himla gott. Jag vet inte riktigt vad som händer, men vi ser väl. Ja, ja, hej då! Ja. Men gud, det var inte alls som jag trodde att det skulle vara. Nej. Om man äter Kalix löjrom, då får man ju väldigt pigga korn, de poppar i munnen. Den här, den är ingenting som det. Nej. Den här är krämig, den smakar, ja vad smakar den? Den smakar väldigt... lite... Ja, men på engelska, den har en väldigt så här, earthy tone, eller hur? Så, ja. Vad skulle du säga? Den lite havsvatten... Jag hittar som inget bra ord för det, men earthy är jättebra beskrivet, tycker jag. Lätt jording. Och den har liksom en angenäm sälta och sådär, men den är väldigt krämig. Ja. Den är väldigt speciell. Ska vi berätta vad en sån här kostar? Den här, vad är det här för någonting? Det är 30 gram. 30 gram kaviar av den här franska typen. Den heter Sturia kaviar. Ja. Och vad kostar 30 gram? 400. 400 kronor. Skulle du säga att det är värt det? Inte som löjrom, men det är väldigt kul att prova. Ja, alltså som jämförelse, så det är ju extremt dyrt, så man måste ju tycka det här är väldigt, väldigt gott. Men jag ska säga att jag tycker att det här är väldigt kul att testa, för att jag har alltid velat testa det här och aldrig gjort det. Jag är ju så gammal nu och har ju fortfarande inte ätit riskaviar. Men alltså smaken var ju helt annorlunda mot för verkligen. Vad någonsin provat och allt annat. Vi testar det här också med en bit bröd. Tydligen så är ju det också ett bra sätt att äta det på. Bara på en liten bit bröd så här. Och så sköljer man ner det med champagne. Alltså det är ju en väldigt komplex smak. Väldigt, väldigt speciell. Den är otroligt svårbeskriven. Har du ätit sån här typ av kaviar någon gång? Kommentera nedan och säg vad du tycker. Snälla gör det. Det skulle vara så himla intressant. Det här smakade ingenting av det jag trodde att det skulle göra. Nej, inte alls. Nej, verkligen inte. Jo, vad hade du förväntat dig att det skulle smaka? Jag hade förväntat mig att rommen skulle vara lite fastare. Ja. Som man är van. Men det här var ju de var så jättekrämig. Ja, den är verkligen krämig. Ja. Det får man då lov att säga. Man känner liksom inte då de kommer i munnen. Man ser ju tydligt kornen så här. Nu du har tagit lite grann så syns det säkert bättre. Man ser tydligt separerade korn. Men då man får det in i munnen så bara smälter det. Som någon pasta av något slag. Vilket var godare? Champagnen eller? Vodkan. Spriten. Jag tyckte det passade bättre med vodkan. Passade bättre med vodkan. Jag personligen fattar inte grejen med det här. Champagnen, absolut. Jag tycker ju väldigt mycket om champagne också. Jag har ju lite svårt att dricka stark sprit överhuvudtaget sådär. Det är lite för starkt för mig. Så att det kan vara det.
Jag fick liksom, det började inte sjunga några änglar för mig. Nej, men, jag drack den där starkspriten. Jag fick en helt annan smak på kaviar med vodka än med champagne. Är det sant? Ja. Mm. Men kan inte du ta med min då, så kan du dricka upp den? Den blev mera, champagnen döljer lite grann rommen. Vodkan framhäver den, tycker jag. Lite grann. Jaså? Ja. Mm-hmm. För champagnen har ju så mycket smak i sig. Så att den döljer lite grann, ja, den här champagnen är ju väldigt smakrik. Jag vet inte om man ska ha sån här rosa champagne. Jag tycker att rosa champagne är ju så mycket trevligare än en vit champagne. Ja, vanlig champagne. Ja, vanlig champagne. Vill du ha lite mera? Ja. Nej, men man känner det. Nu smakar jag när att det är vodka, är det jag skulle föredra att äta ryska kaviar, eller kaviar med. Jag tycker det var ganska same. Mm. För det är, även fast kaviaren är mild, så är den också väldigt dominant på något sätt. Sådär. Många säger ju att man ska äta det så här för att den är så finstämd, men då tycker jag att den tar för sig rätt rejält. Ja. Ändå. Mm. Ja. Men jag kan nog hålla med om det här med, jag förstår varför folk gillar att dricka vodka till, för det är en sån himla ren smak. Medan den här champagnen, den är ju lite dominant. Det var jättekul att prova med både vodka och champagne. Och se hur stor skillnad det kan göra. Ja, du tyckte att det gjorde jättestor skillnad. Ja. Och jag vet inte. Ja. Och det roliga är att det här är liksom, det här är som min grej att göra för mig och Patrik, liksom, eller hur? Det här är ju som min grej med att gilla det här med rom och sådär. Men jag tror att du gick igång på det här nu då du fick smaka det mycket mer än vad jag gjorde. Ja, ja. Alltså jag skulle lätt kunna äta många sådana där. Ja. Det tror jag. Det var väldigt god. Och det tyckte jag var himla kul. Jag tror så här att jag håller mig, med tanke på priset, alltså det är ju gott, herregud, bjud mig på det här så kommer jag. Men med tanke på priset så håller jag mig nog i fortsättningen till Kardexlejrommen eller våran fina sikrom som vi har här i Obbola, här i Umeå. Den är fantastisk och ja, den typen av rom. Mm. Ja. Ja. Och så får jag vänta tills någon bjuder mig på det här. Skål för 2021! Skål. Och mera champagne, och mera kaviar, och mera vodka. Ja, okej. Skål! Skål. Och skål till dig! Skål till er! Gott nytt år och god fortsättning, så hörs vi snart igen. Hejdå! Hejdå.